Det är definitivt ett fårparadis. Jag skulle säga att det är en hotspot för biodiversitet och biologisk mångfald i hela Östersjön egentligen. Jag har varit ute mycket med forskningsfartyg och åkt runt i Östersjön. Och då ute till havs så kan man se, där såg man en trut, där såg man två sillgrisslor, där såg man en tordmule och såg man en bit till. Och så när man närmar sig Stora Karl så här, då helt plötsligt det var 50 sillgrisslor, där var 150 tordmular, där var 300 trutar. Till slut får man sluta räkna nästan, för att det bara fylls havet här ute av fåglar. Det är nästan som att luften vibrerar när man når Stora Karlsö. Sången från tordmular, trutar och ejder blandas samman till ett öronbedövande chatter. Men högst av alla låter sillgrisslan, öns kändaste fågel. Sillgrisslan är en arktisk fågel som främst lever av skarpsill. Och den här fågeln kan bli över 40 år gammal och bor i perioder på öns klipphyllor. En gång i tiden var sillgrisslan hotad av jakt och miljögifter. Men idag frodas den här på Stora Karlsö. Och på klipporna sitter nu tusentals fåglar. Många av sillgrisslarna som föds här flyttar sedan ut och har etablerat nya kolonier, till exempel i Stockholms skärgård. Och vi hade en ganska nyligen nu, den första kolonin i ryska delen av Finska viken, ringmärkt härifrån. Så att det är helt klart en väldigt viktig koloni och betydelsefull för Östersjön som helhet. Det som också är fascinerande är att vi har ju lagt enormt mycket tid på att ligga och spana efter ringmärkta fåglar här. För att vi vill ju se, återkommer de, hur gamla blir de, överlever de från år till år. Och vi har aldrig någonsin sett en sillgrissla som inte kommer härifrån. Så att vi tror att hit flyttar man inte in. Hit, här är drömstället. Man kan flytta ut härifrån, men hit, här är nog för tufft att ta sig in helt enkelt på Stora Karlsö. Sillgrisslan kallas ibland för Sveriges pingvin. Men till skillnad från pingvinen så kan sillgrisslan flyga. Men det tar tid för den att behärska flygkonsten. Och ungarna lämnar faktiskt sitt bo innan de har lärt sig att flyga. Ett beslut som kan kännas rätt dumt med tanke på att boet ligger 30 meter ovanför en hård stenstrand. Men enligt Jonas, som har jobbat med fåglarna i 20 år, så är det ett smart drag av grisslorna att bosätta sig där. Det är egentligen skyddet för också om det skulle komma, säg att det skulle vara en isvinter här, det skulle kunna springa ut en räv. Då skulle ju kunna äta 100 unga varje dag om den skulle vilja det här nere på stranden. Så att det är ett sånt skydd egentligen mot uppe på klipphyllorna. Och egentligen ju smalare klipphyllor desto bättre. För att då är det inte ens någon trut som kan landa där. Då kan de skydda sig. Så att de högsta positionerna är ofta de mest attraktiva. Och fallet, det verkar inte spela någon större roll. Ungarna klarar det ändå. Om det är 35 meter eller om det är 20 meter. Men hade det ändå inte varit bättre för sillgrisslorna att vänta tills de faktiskt kan flyga? Det är så jobbigt för föräldrarna att fortsätta flyga efter fisk. Och för en stor koloni, det blir jobbigare och jobbigare längre tiden går. För det blir mindre och mindre fisk nära kolonin. Så till slut kommer de till en punkt att de orkar inte flyga fram och tillbaks längre. Det är för insatsen är för stor. Och det till och med föräldrarna gör mot slutet är att de slutar mata dem nästan. Så att ungarna ska bli lite hungriga och lite sugna på att ta sig så därifrån. Det är mycket bättre att få ut ungen till där fisken finns. Då blir det mycket softare för alla. Och dessutom ute i havet så finns det egentligen mycket färre riskmoment. Det finns inte några rovfåglar som kan ta dem så enkelt. De kommer alltid undan ute i havet. Så för föräldrarnas mål är bara att få ut ungen så snabbt dit ut. Så på ett sätt kan man nästan säga att land är ett nödvändigt ont för de här fåglarna. Om de kunde kläcka sina ungar ute till havs så skulle de säkert göra det. Men de behöver just de här klipporna för äggen och för ungarna under den här korta perioden. Och sen så fort de kan så sticker de härifrån.
Sillgrisslorna lägger sina ägg samtidigt, vilket gör att ungarna föds samtidigt. Det innebär också att alla sillgrisslor hoppar vid ungefär samma tidpunkt. Tusentals ungar slänger sig ut från klipphyllan i slutet av juni, början av juli. De hoppar i solnedgången för att använda mörkret som ett skydd från hungriga rovfåglar. Papporna lägger sig ner på vattnet och ropar och de känner igen varandras röster. Och mamman sitter med ungen på klipphyllan och försöker övertyga den att den ska kastas ut och att den kan flyga. Och kastar de här så ungarna ut, flaxar frenetiskt och upptäcker tyvärr att de kan faktiskt inte flyga utan de faller pladask ner och så landar de på stranden nedanför. Som tur är så har de ett mjukt skelett och de har en fettkudde av all fet fisk de ätit på magen som gör som dämpar fallet. Så att de flesta överlever mirakulöst nog. 99% av fågelungarna överlever hoppet, även om landningen gör att de svimmar av i några sekunder. Snart är de uppe på benen igen. Men innan de fortsätter sin färd ut i vattnet så passar forskarna på att märka dem och ta prover. Vi börjar med att ringmärka dem så att de ska få ett personnummer som de har med sig hela livet och vi kan följa deras liv framöver, både här på Stora Karlsö eller om de flyttar någon annanstans. Sen tar vi ett litet DNA-prov genom att ta ett par fjädrar så vi kan kolla på diverse olika saker i framtiden. Det sparas i en miljöprovsbank. Och sen väger vi dem. Och vikten är såklart ett viktigt mått på hur mycket fisk de har fått och vilken kondition de är. Och generellt sett hur den här populationen mår. Eftersom sillgrisslan är i toppen av Östersjöns näringskedja och den dessutom kan leva i decennier så fungerar fågeln som en måttstock för hur havet mår. Där den här ringmärken har pågått på i princip samma sätt under nu alltså mer än 100 år. Och det gör ju också att det finns ett otroligt jämförelsematerial att gå tillbaka i tiden. Se till exempel på när de här ringmärkningarna rapporteras in. Vad står det i de rapporterna då? Har de drunknat i fiskenät? Har de blivit oljeskadade? Har de blivit skjutna? Kan man dra slutsatser om både om sillgrisslorna och om Östersjön genom den informationen? Så därför är ringmärkningen ganska betydelsefull. Ringmärkningen kan se rätt brutal ut. Sillgrisslan piper högt medan forskaren sätter fast en stålring runt ungens ben. Men enligt Jonas så ser det värre ut än vad det faktiskt är. Ja, det är liksom en specialring egentligen. Som det är bara sillgrisslor och tordmular som har de här typen av ringar som är trekantiga. Så texten sitter på sidorna och inte på undersidan. Och det är bara för att man har den typen av ringar bara för att de springer runt så mycket på klipphyllorna. Och då sliter de sina ringar. I och med att de blir så gamla så vill man att ringen ska räcka hela livet. Och då sliter de inte ut texten. Så kommer vi, även om de här blir 40 år gamla, vilket de kan bli och mer än så, så kommer vi ändå kunna känna till dem. Vi kanske kan, det är 2021 nu. De här skulle kunna leva fram till 2065, 2070 kanske de här ungarna. Om allt går bra. Och då vill vi fortfarande att den här ringen ska vara läsbar. När forskarna har gjort det de ska med sillgrisslan så släpper de ner den på stranden igen. Då fortsätter ungen sin resa ut mot havet. Och den börjar simma direkt fastän den aldrig har gjort det tidigare. Och trots en kakofoni av ljud nere på stranden så kan ungarna urskilja rösten från sin pappa. Och när de väl har hittat varandra så simmar de ut mot horisonten, sida vid sida. Det är nu dags för ungen att bli vuxen och lära sig hitta mat på egen hand.
pappan fortsätter ta hand om ungen 2-3 månader ute till havs. Och den lär sig gradvis att fiska och dyka under vattnet. Och sen blir den mer och mer självständig. Men sen kommer de inte tillbaka hit förrän nästa år, någon gång nästa år. I år verkar vara ett väldigt bra år. Med massor med ungar som har fötts och växt upp och klarat sig. Så får vi se vad de väger. Det känns som kanske lite små möjligtvis, men det har visat sig tidigare att hur mycket de väger nu när de hoppar spelar egentligen ingen roll för deras överlevnad. Även de små ungarna verkar ha en bra chans till att överleva. Så antagligen är det så att, jävlar, där kommer den. Ja. Ja, inte örnblick. Det är liksom en lite naturens under det här varje år, som man liksom fortsätter slås av liksom hur otroligt det egentligen är att de klarar det här hoppet. Och sen såklart, sen börjar de komma tillbaka, så ser man, ja men här kom, och så läser man av någon då på våren, ja här var någon, och sen ser man, ja den ringmärkte 2003 där en slutet på juni, och så ja, det är liksom, de blir någon slags familj, eller väldigt stor familj, för det är tusentals.